Örebro Hockey Play presenteras av Adolfssons kläder på Nastagatan 13 i Örebro samt Blackstone Steakhouse på Storgatan 3 i Örebro. Glenna, fredagsträningen precis avklarad. Hur var du ute på isen idag? Bra kamp tycker jag. Framförallt det var ju det vi tar med oss. Bra energi ändå från match igår liksom, så, men ja, bra kamp. Tillbaka i Örebro-tröjan igår i Kumla då vi mötte Oskarshamn. Dina tankar om gårdagen? Nej, men både och. Jag tycker en match som går upp och ner. Vi har bra delar tycker jag i alla fall i andra perioden. Vissa delar av matchen hamnar vi lite i deras chansartade spel där man ja, går in i situationen och tvekar lite kanske. Och det, och då är de ganska bra. Men det finns grejer att ta med ändå. Hur kändes det för egen del? Ja, helt okej. Tog väl någon period att komma in i allting, men ja, men någonting att bygga vidare på i alla fall. Det var din första match sedan återkomsten. Hur var det att vara tillbaka i Örebro, tror jag? Och fick dessutom bara se det också. Ja, nej, det var speciellt. Ja. Lite stiss innan. Men desto mer när man så fort var inne i matchen det, så ja, nej, det var kul. Kul att spela match och kul att vara tillbaka. I övrigt då, Glenn, hur har första tiden varit här tycker du? Ja, men bra, jag tycker jäkla bra grupp, stark grupp, tight liksom. Och så nu börjar spelet och allting sätta sig lite på träningar och ja, men komma ihop i formationer och allting, så nej, det ser bra ut tycker jag, rolig grupp. Får vi en ledig helg också, hur ser dina helgplaner ut? Det blir lite golf. Ja, men ta det lite lugnt och spela lite golf och tänka lite på annat. Så. Ja. Vem är bästa golfaren i laget? Sundberg har väl 2 tror jag. Ludde Larsson 5-4 någonting. Så det, men vi har några singelhandikappare. Härligt Glenna, trevlig helg och så tar vi nya tag nästa vecka. Tack tillsammans.